Det är tisdag och idag ska vi på en resa ut i världens tillväxtmarknader som haft en otrolig börsutveckling i år. Jag säger släng dig i väggen USA och varmt välkommen till Börslunch. Så är det, och dagens gäster är Fredrik Gällan, förvaltare på Skagen Fonder, och Gunnar Paulsson, förvaltare på Carnegie. Varmt välkomna båda två. Precis som Elin sa, vi ska vända blicken mot andra marknader. Kan kort beskriva lite grann, kan börja med dig Gunnar, vilka marknader du primärt tittar på? Jag jobbar med Asien i över 30 års tid, men just nu så förvaltar jag en Indienfond, en ren Indienfond på Carnegie Fonder åt våra kunder. Och det har jag gjort i 30 år. Så att följt Indien alltså 30. Ja. Och Fredrik? Förvalter Skagen Kontiki, som är ett brett tillväxtmarknadsfond, så vi investerar mer eller mindre över hela världen, bortsett från Västeuropa och Nordamerika. Det känns nästan innan vi går vidare som vi behöver veta lite mer om de här marknaderna, för de skiljer sig mycket åt och olika förutsättningar. Går det på något sätt att göra en sammanfattning överhuvudtaget hur kompositionen är på de här marknaderna? Alltså jag tror alla marknader har sina egna stilarter och kompositioner, men jag tror det de alla har till fälles, det är ju att det är en högre ekonomisk tillväxt, och så är det mindre utvecklade organisationer, governance-strukturer, den typen av ting som gör att kanske svingningarna är lite större än man är vant till i Västeuropa eller närmare hemma. Kina har ju varit världens verkstad under 30 års tid i och med att europeiska och amerikanska bolag la ut produktionen dit. Det är det som har skapat Kinas välstånd. Och sen har ju den inhemska konsumtionen också blivit en väldigt viktig del av ekonomin i Kina, även om den just nu går lite långsammare. Tittar du på Korea och Taiwan så är det ju framförallt exportdrivna ekonomier med väldigt tekniktungt. Mycket bilar, mycket halvledare och teknik. Indien har ju alltid varit mer drivet av inhemsk konsumtion, alltså statliga investeringar, privata investeringar och privat konsumtion. Men man har även en del branscher som är exportdrivna. Men Indien som ekonomi sett är ju mer defensivt än till exempel Korea som är väldigt cykliskt. Jag ska dra nyheter alldeles strax, men kan vi bara konstatera vilka länder är vi placerar i då begreppet tillväxtmarknader? Alltså runt 70% av tillväxtmarknaderna är i Asien, och där de största länderna är Kina, India, Taiwan, Sydkorea, och så har du en liten exponering till ASEAN eller Sydostasien. Men så har du ju relativt stora marknader och i Sydamerika som Brasil, Chile, Mexiko och den typen länder. Och så har man en begynnelse av lite exponering till det afrikanska kontinentet, hvor Sydafrika är det största landet, och lite i Östeuropa som kanske många känner gott här från Sverige. Jag känner att jag redan har lärt mig väldigt mycket, så jag ser fram emot resten av samtalet. Men först lite nyheter. Vi har ju då inte Lego-följetongen som fortsätter. Aktien faller jättemycket idag. Jag vet inte om du ser, Jesper, Närmare 50%. Närmare 50% efter man har rapporterat en stökig rapport med vad som kan beskrivas som aggressiv bokföring enligt då experter. Jag rekommenderar att följa rapporteringen på efm.se. Sen så kan vi notera att SKF har kapitalmarknadsdag idag där man presenterar nya mål. Den organiska tillväxten ska uppgå till 4%. Tidigare fanns ett omsättningsmål om 5%, om inte missminner mig. Ambitionen för marginalen den höjs från då 14% till 17% på medellång sikt och 19% på längre sikt. Det här gäller då den kvarvarande verksamheten efter den här avknappningen av fordonsdelen som också väntas ske i mitten då utav 2026. Men på de här nyheterna så faller aktien 6%. Jesper, du är ju gammal och gammal analytiker. Ja, faktiskt 7,5%. Varför faller den så mycket? Jo, alltså, som jag förstår det så har det att göra med att SKF flaggar för strukturkostnader för att förbättra industriverksamheten. Det här leder i sin tur till höga jämförelsestörande kostnader på ungefär 5 miljarder kronor. Från och med Q4 2025 till och med 2028 var det 1,5 miljarder ungefär kopplade till separationen av fordonsverksamheten. Men som jag tolkar det är kostnaderna högre än väntade och signalerar att det kommer ta längre tid för SKF att effektivisera sin verksamhet. Ett kostnadsok, för att citera kollega Martin Blomgren.
Ja, så kan vi väl, tack för den sammanfattningen. Kan man också nämna att Softbank har sålt hela sitt innehav i Nvidia. Softbanks aktie har för övrigt gått nästan 150% på Tokyo-börsen i år. Om man ska få in lite mer Asien här. Softbank, är det någonting ni äger? Nei, dessverre ikke i år. Men det er jo et japansk bolag. Men de har jo lenge hatt en eierandel i Alibaba. De var jo tidlig inne i Alibaba som ett innehav i Kontiki-portföljen. Ska vi gå över till dagens huvudämne? Och vi har ju sagt tidigare här att vi är ganska trötta på att prata om tullar. Men det är ju ofrånkomligt när vi pratar om de här regionerna, inte minst med asiatiska misstänker jag, hur det här går till. Jag tänkte faktiskt att vi ska börja med en graf, sen får ni liksom diskutera, som visar hur världens handel har förändrats. Jag tror det är 20-25 år, om vi kan få upp den bilden. Så kan man se att den högra då är 2000, då var världen beroende av USA, vilket är det blåa. Och nu idag så är det nästan helt dominerat av Kina. Det här, Gunnar, du var lite grann inne på att det här började redan 2018 någonting. Att man sakta men säkert började Kina ställa om. Alltså Kina och Xi Jinping då, som är ledare där, han har ju under över 10 års tid jobbat på att minska Kinas beroende av export till USA. Och framförallt då sen Trump kom in som president första gången 2018, då handelskriget bröt ut, så har man ju ytterligare förstärkt det här att flytta handeln och bli mer beroende, inte mer beroende, men att flytta handeln till Europa och andra länder i Asien. Så att jag skulle vilja påstå att regional handel i Asien är kanske en viktigare drivkraft. USA är fortfarande störst, men man ser förflyttningen från USA till Asien. Och precis, jag vet att du, Fredrik, har en graf som visar på just det här att de här marknaderna har blivit mera handel sinsemellan. Jag tror vi har en graf som visar det också. Ja, så bare tilbake til den forrige karten, for den viser jo egentlig hva som skjedde når Kina kom inn i WTO, altså Verdens handelsorganisasjon. At dørene åpnes for det lokomotivet som Kina var på tillverkning. Men det man ser her er jo at det faktisk over de seneste årene så har jo handel vekstmarkeder seg imellom har blitt viktigere og viktigere. Og det er jo et tema som man snakker mye om, det såkalte Global South, at man kanskje eksporterer kinesiske elbiler til andre sørøstasiatiske länder, eller at man sender til Mexico for eksempel, man driver store konstruksjonsprojekter og den type ting, hvor Kina har blitt en veldig stor aktør i mange av disse landene. Vad beror det här på då? Att det har utvecklats på det här sättet? Men jag kan lägga till där att man ska också notera att en stor del av handeln som Kina har med övriga Asien, det är ju för att man har övriga länder, till exempel Vietnam som transitland. Så att det beror på två saker. Dels att kostnadsnivån i Kina har stigit väldigt mycket, så att lönerna är ju lägre då i Indien och i Malaysia och i Vietnam. Så då är det alltså kinesiska bolag som bygger produktion i de här länderna. Och sen nu när tullarna kom så har det blivit ännu viktigare då att ha produktionen utanför Kina. Vietnam kanske inte var något bra exempel i och med att de drabbades av 46% tullar initialt. Så att det har ju varit svårt att komma runt det här, men det har ju varit en ständig förflyttning av positionerna för att undvika handelshinder. Men vad är slutsatsen? Är det att den här regionen är nummer 1 alldeles för stor och viktig för att man liksom ska kunna lämna dem borta från, liksom tulla bort dem från världshandeln? Det är väl... Det mener jo jeg helt klart, men jeg er jo en forvalter av tilvekstmarkedsfond. Men jeg tror hvis man ser 20 år tilbake i tid, så var det helt klart at det som var viktig når man tenkte på tilvekstmarkedene, så var det ofte at de var råvareprodusenter, altså de sendte jernmalm eller commodities til Vesten, og så kjøpte de våre luks-type produkter. Men det som skjer nå er jo at veldig mye mer av verdiskapningen skjer lokalt imellom disse landene. Så grunnen til at man flytter produksjon fra Kina til lavkostland er jo nettopp fordi at Kina vil bevege seg opp value add. Men finns det en poäng i det då att Trump och den amerikanska administrationen ser på Asien som att, vad han brukar säga, att det är på något sätt en orättvis fördelning? Har han en poäng i att det är svårt att konkurrera på världshandeln med de här länderna? Ja, selvfølgelig er det vanskelig å konkurrere med de beste produsentene i verden. Altså, når man kjøper en elbil
och man kan sätta en kinesisk elbil upp mot en tysk bil, så tror jag de flesta förbrukare ser att man får mycket mer för sina pengar hvis man köper en kinesisk elbil framför en tysk. Men så kan man ställa sig spörsmålet, har det kinesiska bolaget efterhvert som det har kommit till den positionen, har det fått orättfärdiga fördelar? Implicit eller explicit statsstötte. Och där tror jag nog Trump har ett poäng att det är värt att gå emot den typen industrial policy. Ja. Vi ska kika på nästa bild som visar ändå hur de här marknaderna har blivit en ganska stor del, men börserna är inte lika stora som köpkraftsjusterade BNP exempelvis. Några tankar kring den här grafen? Nej, det visar ju en väldigt tydlig ting, det är att tillväxtmarknaderna har mindre utvecklade finansmarknader. Och det är klart att det betyder att ekonomin kanske inte har lika mycket financialization som man vill ha sagt på engelsk. Men det andra är ju bara att värdesättelsen i många av dessa länderna är ju lavare än den är i den västliga världen. Några reflektioner från dig på det här, Gunnar? Nej, det är så här att Asien är ju beroende av utländska direktinvesteringar, man är beroende av kapital och det går ju i cykler. Så att rätt mycket av kapitalflödena till Asien styrs ju av vad Fed gör och amerikansk räntepolitik. Så att när Fed höjer räntan och dollarn starkt, då dräneras Asien på kapital. Och nu, som vi sett i år, då, så när vi är i en nedåtgående räntecykel och dollarn är svag, dels på grund av Feds agerande, dels på grund av misstroende mot Trump-administrationen, då frigörs kapital som kommer Asien till godo. Och då utvecklas de här länderna, både ekonomierna och börserna, bättre. Så att det finns ju sådana samband också. Men det är som du säger att finansmarknaden är ju mindre utvecklade än i västvärlden. Och det är det som är så spännande också, att det kommer nya bolag varje år. Och börsvärdena, investerbar del av ekonomin expanderar gradvis. Jag tror du sa, Gunnar, rätt om jag har fel, att den indiska börsen, så jag kommer in på Indien, är 5 gånger större än den svenska börsen. Börsvärdet i Indien är strax 5 gånger större än Stockholmsbörsen. Och Indien kommer ju snart att gå om både Tyskland och Japan och bli världens 3:e största ekonomi då, med 1,5 miljard människor. Så att Indien har ju en fantastisk tillväxtpotential om man ser det på 5-10 års sikt. Givet. Och dessutom om man tittar på vad som har hänt de sista 5 åren, så är det uppenbart att man är på gång. Om man tittar på värderingen, vi har ett par värderingsgrafer på Indien. Vi kan börja titta på historiska genomsnittet för indiska börser, ganska högt. Ja, det här visar ju då den gröna linjen där att man ligger i en standardavvikelse över normal värdering, som är den streckade röda. Så man ligger på 23 gånger vinsten. Normalvärderingen är, alltså Indiens egen historik är 18 gånger. Ja. Men ändå så har vi haft en konsolidering det senaste året, så att börsen toppade i september 2024 och sen har ju indiska börsen i stort sett gått sidledes i år. Det finns ett antal förklaringar till det. Handelskriget är bara en del. Men det var ju väldigt högt värderat. Det var ju en investeringshype under förra året som drevs väldigt mycket av inhemskt kapital. Och det är en väldigt kraftig trend nu med månadssparande från indiska hushåll, och att indiska hushåll flyttar pengar från banksparande eller till och med fysiskt guldsparande in på börsen. Så det har varit den viktigaste drivkraften. Men så är det ju det man så in det, och när värdesättelserna var väldigt höga så kommer det ju åt, och det alltid gör i tillväxtmarknaden, när priserna höjer så får man ju åt supply av nya aktier. Så man hade ju rätt många IPOs, man hade massa sell-downs av alltså private equity, och i vår egen portfölj så hade vi 2 bolag som Hyundai Motor och LG Electronics som har sålt ned sig i sina indiska dotterbolag, fordi att prisen man kan uppnå på den indiska börsen var så mycket högre än det aktien handlar för i hemmamarknaden i Korea. Och det visar ju att marknaden är relativt efficient, att när värdesättelsen blir attraktiv nog till att sälja, så har insiders gjort det. Men tittar man på indiska bolags värdering, Indien har alltid varit en dyr marknad i perspektiv för regionen. Och det beror ju på att en stor andel privatägda bolag, den drivs av privata entreprenörer, de är lönsamhetsdrivna, de kan leverera en hög, inte så mycket direktavkastning kanske, men en hög räntabilitet.
Och de jobbar ofta på ett sätt som gynnar mindre aktieägare och det är inte alltid vi har den typen av kvalitet i kinesiska bolag. Så att det finns stora kvalitetsskillnader mellan de här ländernas börser. Och där utmärker sig indiska bolag för att jobba på ett sätt som vi känner igen i västvärlden och som vi drar nytta av som aktieägare. Og det er faktisk noe som er verdt å ta med. Og den største forskjellen fra når jeg bodde i Kina og investerte i Kina, var jo at det var et land som bar preg av at kapital hadde vært feilpriset. Det hadde vært for billig over lang tid, for alle skulle inn i perioden 2002 til 2010 type ting. Da hadde man masse IPOs av statlige bolag og den type ting. Mens indiske bolag i den samme perioden hadde jo en verdsettelse som var mye lavere enn det som gikk frem fra grafen, fra karten tidligere. Og det var jo fordi at kapitalet hatt en høyere kostnad historisk sett i India. Så de gründerne og de entreprenørene som har bygd bolag, har bygd veldig, veldig fantastiske kapitaleffisiente bolag, som man sjelden ser i de største kinesiske bolagene. Sen är det också så att indiska bolag är ju i en tillväxtfas som Kina hade, så som du påpekar här, för 10-15 år sedan. Så att vi har ju, det är ganska lätt att hitta bolag i Indien som växer med 15-20% per år. Det innebär att växer man 15% per år 5 år på raken så dubblar man bolagets storlek. Det är klart att det är ju till viss del prissatt nu då, så att en del av den här framgångssagan är ju diskonterad. Men tror man att det kommer fortsätta så är det fortfarande intressant att investera en del pengar i Indien, tror jag. Spännande. När vi pratade inför det här programmet, Fredrik, så nämnde du att ni hade köpt några billiga, vad ska jag kalla det för, tullförlorare tidigare i år. Vilka bolag är det och varför passar man på att plocka upp dem när det ändå stökar så mycket? Nei, altså det vi prøver å finne er jo potensielle feilprisinger. Når du får en nyhetsoverskrift som sier kinesiske tuller eller hva det måtte være. Så det vi fant er jo et taiwanske bolag som er børsnoteret i Hongkong, som tilverker joggesko. Altså de tilverker for Nike, Adidas, Puma etc. Det heter Yuyuan Industrial. Det som er interessant det er jo at her har du et bolag hvor nå, på grunn av at kostnadsnivået i Kina har blitt høyere over tid, så har man jo allerede flyttet produksjonen vekk fra Kina. Så nå er faktisk de viktigste landene jo land som Vietnam, Indonesia og selv India kommer til å bli et produksjonsland for denne type lavteknologiproduksjon som Kina ikke lenger vil ha. Så da når en aksje som det faller nesten 50%, så er det klart at det tror vi er en overreaksjon i forhold til hva den gjennomsnittlige tariffen kommer til å bli, eller tollsatsen for det bolaget kommer til å bli. Och de här är en av världens största tillverkare av skor. Ja, det er den største produsent av athletic footwear. Så det er dine joggesko. På gott norsk. Vi såg tidigare en bild som flashade förbi här som visade på vad gäller ett annat bolag, Walmart Mexico. Och då såg vi, det är alltså en parallellnotering av amerikanska Walmart. Nej, det är faktiskt datterbolaget som är noterat i Mexiko. Ja. Så Walmart USA äger ju huvudparten av Walmart Mexico, men så har de en liten del som är lokalt börsnoterat i Mexiko. Och grunden till att vi köpte den aksjen på begynnelsen av året var jo at den var en av de veldig få globale såkalte consumer plays, hvor den lokalt børsnoterede selskapet handlet til en stor rabatt til morbolaget. Og der ser man jo helt annerledes, for eksempel i India, hvor med rette så handler den indiske lokale merkevaren til en mye høyere pris enn morbolaget handler, for eksempel i USA eller i UK. Og det er jo noe vi har kunnet tatt nytte av begge veier. Våre koreanske bolag som Hyundai Motors og LG Electronics har solgt til indiske priser og handles på koreanske priser selv, og vi har kunnet kjøpe Walmart Mexico til halv pris av hva Walmart i USA koster, selv om bolaget vokser snabbere og har høyere avkastning på sin kapital. Vad har du för största innehav nu, Gunnar? Vilka indiska bolag? Vi har ju ICICI Bank och KDFC Bank som är två av de största privatägda bankerna, och de växer ju utlåningen med ungefär 12-15% per år. I stort sett utan kreditförluster och med en räntemarginal som ligger mellan 3,5 och 4%. Så det är en väldigt lönsam del av indiskt näringsliv. Sen har vi också rätt mycket pengar i biltillverkare. Vi har Mahindra som är ledande tillverkare av SUVar och även elbilar. Vi har en del industribolag. Vi har Cummins India som tillverkar generatorer till infrastruktur.
Så vi har en ganska diversifierad portfölj, men det är fokus på inhemsk strukturell drivkraft. Om man ska ge våra tittare en överblick, hur mycket i ens portfölj ska vara emerging markets eller Indien eller vad ni tycker? Vad liksom, jag misstänker att många 100%. jag misstänker att många är underinvesterade i det. Jag tycker alltså det här är en region som kommer växa snabbare än västvärlden. Jag brukar säga det att emerging markets kan skapa långsiktig strukturell tillväxt, medan västvärlden lever i en ekonomisk cykel som har en krasch vart 10:e år. Men det är ändå så att det är högre risk i emerging markets. Så jag tycker man ska ha 5, kanske max 10% av sina pengar i emerging markets. Och man ska ha en väl diversifierad portfölj. Jeg ville nok sagt litt høyere, gitt den grafen vi viste tidligere, hvor 20% av verdens børsverdier er i emerging markets mot 80% av befolkningen. Men hvis man kjøper en global indeksfond, så får man jo kun 10% emerging markets. Så et sted mellom 10 og 20 burde være et minimumsutgangspunkt. Og jeg ville nok gitt verdsettelsen man ser verden over, gått enda høyere akkurat nå, fordi at rabatten tilvekstmarkedene mot globala aksjer är fremdeles på någon av de högsta nivåerna de sista 20 åren. Nu ska jag gå hem och ställa om min portfölj. Absolut. Tusen tack för att ni kom hit. Det var väldigt intressant att lära sig mer om detta, eller hur Elin? Ja, superintressant. Jag ska sagt gå hem och justera lite i fondportföljen. Vi är tillbaka som vanligt 11:45 imorgon också. Mycket kul. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.